Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Och välkommen vecka 37. Alltså det här är så sjukt, jag säger det i varenda video men alltså det är så sjukt. Vecka 37, eller 36 plus 1 är jag i nu. Och alltså, tiden går så sjukt fort, jag förstår verkligen inte. Jag har avklarat 90,7% av min graviditet och det är 26 dagar kvar till BF om man kommer som beräknat. I alla fall, den här veckan så står det att barnets totala längd är nu cirka 46 cm och väger ungefär 2,8 i början av veckan och nästan 3 kilo i veckans slut. Barnet förbereder sig på livet utanför livmodern, bland annat genom att suga på tummen. Sugreflexen är viktig så att barnet senare kan amma. Och jag ska fortsätta känna fosterrörelser varje dag. På mig så står det att många börjar längta efter att föda. Yes. Det börjar bli rejält tungt. Yes. Och jobbigt om nattsömnen blir störd. Yes. Det är vanligt att känna förvärkar nu. Mm-hmm. Där livmodern blir hård och sen slappnar av. Det kan ge ont, typ som mensvärk. Och många som har fött barn kan få så kraftiga förvärkar att man kan tro att förlossningen satt igång. Och spänningen och förväntningarna stiger ju närmare förlossningen du kommer. Börja packa väskan du ska med dig till förlossningen. Och sen står det att de har en lista här i appen. Och det är i Preglife-appen jag kollar i nu. Så det är lite om den här veckan. Och i Preglife-appen så ser det ut så här. Spännande. Och ja, jag har ju precis klivit in i vecka 37. Men det har hänt mycket redan nu, typ ändå. Jag var hos barnmorskan i morse. Och allt såg jättebra ut, jag hade bra värden. Förutom att mitt blodtryck var, alltså det var så liten förhöjning på mitt blodtryck. Men jag fick lämna ett urinprov. Men det såg bra ut så att det var ingenting med havandeskapsförgiftning eller någonting. Och jag fick även svara på en del frågor om det. Om jag hade huvudvärk och liksom andra symptom och så. Men jag har inte det så att det var liksom ingenting, alltså märkvärdigt typ ändå. Och jag skulle lämna urinprov nästa gång om jag hinner dit. Vi får väl se om bebisen kommer ut eller inte. Men jag skulle ta med till urinprov nästa gång när jag skulle dit. Så det var ingenting konstigt, men skulle jag få några symptom så skulle jag höra av mig. Så skulle jag få komma och kolla blodtrycket en gång till. Men annars var det jättebra. Bra värden, förutom det. Eller alltså det var inte dåligt, men ja. Överlag, det var bra. Bebis mår bra, växer på. Alltså det är som det ska. Allt går enligt kurvan. Så det känns jätteskönt. Börjar bli väldigt trångt i magen, känner jag. Nu börjar det liksom bli ganska hård och ja, det börjar bli lite tungt att bära faktiskt. Och jag hoppas han väljer att titta ut tidigare. Men han får gärna stanna i alla fall en vecka till, åtminstone. Så ja, men det gick bra hos barnmorskan. Vi pratade lite om förlossningen och hur det ser ut nu, hur läget är. Och läget är ju att Johan får vara med på förlossningen. Med minsta lilla symptom så får han inte vara med. Och på BB får han inte vara med alls. Han får vara med på patienthotellet. Så det är lika som det var innan. Tidigare veckor. Och jag blev typ sjukt stressad. Men vi pratade lite om det. Och min barnmorska sa att det enda de lägger in på BB nu. Det är ju om man har fått någon form av komplikation. Antingen jag eller bebis. Så att jag hoppas verkligen att allt går bra. Annars är det bara att ta det som det är. Alltså vad ska man göra? Det går inte att göra något åt det heller. Jag tycker att det är lite läskigt att föda nu när det är som det är i världen. Så peppar peppar att han mår bra och allt går bra. Hur som helst, innan så vaknade jag och trodde seriöst att det var någonting på gång. Herregud. Jag vaknade runt 3 tror jag det var. Och skulle ta mig ur sängen. Och bara ta mig ur sängen är typ ett projekt nu mer. Det är jättesvårt, men ja. Och jag får sån jävla ryggsmärta i nedre delen av ryggen.
Alltså jag trodde på riktigt att jag skulle dö. Alltså det gjorde så ont. Jag tog mig upp för jag behövde kissa. Så jag tog mig upp på toa. Det gick väl typ bra. Alltså jag kom ju upp och dit och tillbaka utan att ramla eller något. För det kändes som att jag typ skulle bara falla ihop. Alltså det gjorde så jäkla ont. Och jag var tvungen att väcka Johan. Så han fick ligga och typ massera mig på ryggen. Typ 3 på natten. Helt yrvaken. Och var helt borta samtidigt. Så ja, det var intressant. Men sen släppte det. Och jag pratade med min barnmorska om det idag. Och jag sa att, alltså för, jag tror inte det var någon förvärk. Och det trodde inte hon heller. Hon trodde jag hade typ kanske brustit någon muskel eller typ sträckt mig eller någonting. Och det var typ det jag också trodde. För att det var liksom efter att jag skulle ta mig upp ur sängen som det bara så gjorde jätteont. Men jag har även haft förvärkar nu den senaste dagarna. Så vi får väl se då. När han tänker titta ut. Han verkar ju trivas väldigt bra där inne. Jag har inte några kraftiga förvärkar alls. Utan jag har lite liksom värk i ryggslutet. Och även liksom så här mensvärk och sånt i nedre delen av magen. Och det liksom spänner mycket och sådär. Men det är liksom ingenting obehagligt. Eller alltså det är inte ont så. Och ja, jag vet inte. Men ja, vi får se när han väljer att titta ut. Sen har jag även börjat märka av att kroppen säger ifrån mer. Jag är ju väldigt aktiv, jag tycker. Alltså jag går ut med hundarna går och liksom gillar att ha mycket att göra hemma och greja och fixa och sådär. Men nu har kroppen börjat sagt ifrån, så nu har jag börjat vila mycket mer. Jag håller inte alls igång på samma sätt som innan. Och jag känner mig liksom överansträngd. Så att nu är det nog viktigt att jag börjar lyssna på kroppen och börjar ta det lugnt. Så det har blivit några lugna dagar nu. Vilket är bra, såklart. Att jag tar det lugnt och inte håller på och grejer för mycket. Jag tror jag behöver faktiskt lyssna på kroppen mycket mer än vad jag gör. Men ja, lite håller jag på fortfarande hemma och grejer. Men jag tar det ganska mycket lugnare och vilar mycket och så. Så det är väl vecka 37. Jag har ju packat BB-väskorna. Ni har sett den videon. Jag la upp den i onsdags, tror jag. Och jag kom på att jag visade aldrig vilken BB-väska jag skulle ha. Men jag ska ha en kabinväska på jul. Jag kan lägga över någon klipp här bara hur den ser ut. Kabinväska på jul. Ifall att jag blir ensam på BB eller så. Så tänker jag att en kabinväska är bra mycket smidigare än en vanlig väska. Som jag tänkte ha från början. Jag tänkte ha min, nu tror jag inte den står här. Men jag tänkte ha min Malene Birger-väska för att den är ju så himla stor. Men nu har jag tänkt om för att på min rundväska får jag även plats med bebisväska uppe på. Så jag bara kan rulla med allting samtidigt. Så det är det jag har ändrat. Jag tror inte jag har lagt i några mer grejer. Det enda är väl grejer typ som jag vet att jag inte kan packa ner nu. Men jag har skrivit upp en lista på saker vi inte får glömma bort och satt på dörren. Så att det är ett jättebra tips till er andra. Att sätta upp på ytterdörren så att ni inte glömmer det när ni ska iväg och föda bebis. Sen har jag även bestämt mig att jag kommer ta med ett babynest. Tror jag nu. Jag tror jag har bestämt mig i alla fall. Alltså jag har haft så beslutsångest inför det här. För jag känner att jag orkar inte släpa på ett babynest. Men eftersom att jag kommer ha en kabinväska så kan jag liksom bara hänga över babynest grejen alltså på det. Så att allt bara dras i en hand. Men vi får se, jag tror jag har bestämt mig. Och det är för att jag, det här är inget samarbete med min YouTube-kanal. Men det är ett samarbete med min personliga Instagram, eller vad säger man? Ja, strunt samma. Jag fick nämligen hem ett babynest från Ekoviking. Som ser ut här. Och det här var så himla smidigt. För att jag har ju redan ett babynest. Men det här var så himla smidigt. För att för det första jättegosigt. Men, åh, se om jag når. Man fick även med en jättesmidig väska att bära i. Med handtag. Så här. Plus att jag tror att den här är lite enklare att tvätta också. Så jag behöver inte ta bort någon band och sånt där. Så att
kan man även ta det så här. Så att jag, om jag bestämmer mig nu att ta med Babyeyes, så kommer jag ta med det här. Och det som jag gillar också just med den här väskan, det är att om jag inte packar upp babynästet och använder det, så behöver jag ju inte tvätta det när jag kommer hem. Eftersom att det ligger inplastat i en väska. Så att superduper snyggt. Det är väl också ett litet nytt inköp jag har gjort, eller vad man ska säga. Annars så har det väl inte hänt så jättemycket mer, tror jag. Förutom att, ja men, förverkar och det börjar närma sig, det känns väldigt overkligt. Både jag och Johan har väldigt svårt att greppa att snart så ligger det en bebis i vagnen och i sängen och i soffan och på mig och ja, det känns så himla sjukt. Och sen just det, nu har jag även bestämt mig för en lång kofta till förlossningen. Ni som följer mig på Instagram vet att jag har haft sån beslutsångest. Alltså jag har beslutsångest i vanliga fall, men under min graviditet så har det blivit någon helt annan nivå på det. Jag har sån beslutsångest inför typ alla saker. Men hur som, jag tror inte jag har något mer att uppdatera om just om den här veckan. Det var ju som sagt barnmorskebesök i morse. Jag vaknade med min ryggsmärta i natt. Annars har det inte hänt så mycket mer. Alltså vi går bara och väntar nu i princip. Allt är klart. Vi har allt. Skötbordet är klart. Sängen är klar. Förutom att jag inte har fått spjällskyddet än, men det skulle ju dröja som sagt. Så att det kommer väl när det kommer. Jag har ett extra som jag kan bädda ner. Och vi ska ju flytta sängen också. Den ska inte stå i ett eget rum, utan den ska ju stå i sovrummet. Men annars är liksom allt klart. Vi tar det som det kommer lite grann. Om det är någonting mer vi behöver. Faktiskt. Det känns som att det är klokast liksom. Jag orkar liksom inte hålla på med och greja något mer. Väskorna är packade. Ja, det känns bra. Men som sagt, det är lite oro inför förlossningen och om vi håller oss friska. Så det får vi hoppas att vi gör. Sen vill jag bara tacka också till er som har skrivit angående när jag pratade om andningen, för att jag tog upp lite av det i packa BB-väskan och många gick tillbaka och kollade den andra videon där jag hade pratat om det. Och jag har fått jättemycket fin respons på det, eller av folk som har skrivit till mig privat och tycker att det är jättebra att jag pratar om det. Så att jag vill bara tacka er, för att jag känner att det är ett sånt laddat ämne det där, och det spelar liksom ingen roll hur man väljer att göra, helt ärligt. Så att, ja, jag vill bara säga tack. Men, hur som helst, det sista jag ska göra är att visa magen för er. Den är stor och tung. Åh, gud. Ja, men jag ska visa den i alla fall. Nu ska vi se. Nu så har jag mina jeans på mig. För att mina underbara gravida har gått sönder. Ett av dem. Ett av mina favoritpar. Men nu har jag ett par jeans från H&M. Rekommenderar starkt. Alltså, det är så enklast att visa. Så här ser magen ut nu i vecka 37. Och min navel är typ borta. Det trodde jag inte, för jag har en ganska djup navel, så jag trodde absolut inte att den skulle försvinna, men den är snart utplånad. Men så här ser magen ut i vecka 37. Jag har väl någon liten bristning här kanske. Men, så ser den ut. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon, och gjorde ni det så får ni jättegärna tumma upp den. Så får vi se då hur länge de här uppdateringarna varar. Gud, det är så nära nu. Men jag hoppas ni får det superduper bra, så syns vi i nästa video. Hejdå!